Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag göra en liten så update på hur det har gått med min Shop My Stash den här månaden. Och jag kan väl bara börja med att säga att det har inte gått bra. Dock inte på grund av produkterna i sig. Jag önskar verkligen att jag hade lagt mer tid på att använda de här produkterna. Men jag har helt enkelt inte varit på sminkhumör den här månaden. Jag har ju liksom lite så... Jag har några få intressen, men som jag är väldigt nördig i. Och då är det dels smink och skönhet, det är böcker och det är filmer och serier. Och ibland lite Sims också. Och ofta så är det så att jag går liksom i perioder i mitt liv. Så... Under några månader så är jag liksom helt insnöad på bara smink och skönhet. Och då liksom är det knappt att jag liksom typ kanske läser böcker till exempel. Medans som den här månaden så har jag varit väldigt insnöad på mina böcker. Jag har läst väldigt mycket. Jag håller på att läsa böcker av Leigh Bardugo. Jag har läst Shadow and Bone-serien. Och nu har jag påbörjat Six of Crows-serien. Och... jag har älskat dem. De är så himla bra. Men där kan vi spara mer till mina bokvideos. För jag gör ju även bokvideos på den här kanalen som ni kanske vet. Men det är väl anledningen till att jag kanske inte har lagt så mycket tid på smink den här månaden. Jag har helt enkelt inte varit på sminkhumör. Så jag räknade faktiskt ut idag att jag har sminkat mig 5 gånger den här månaden. Och som ni vet så var jag även lite sent ute med min Shop My Stash. Jag gjorde ju den här typ en månad in i mars. Så ja, jag har definitivt inte använt produkterna lika mycket som jag hade hoppats på. Men jag tänker att jag bara kan gå igenom lite snabbt vad jag har använt, vad jag inte har använt, vad jag har gillat mer, vad jag har gillat mindre. Jag kommer nog inte gå igenom alla produkter, men lite så plocka ut favoriterna och det som jag kanske inte har gillat lika mycket. Och till att börja med då, de paletter som jag har gillat att använda mest, eller ja, som sagt, jag har bara gjort 5 sminkningar, så... Men de som jag var mest taggad på att använda under månaden kände jag själv, det är de här två. Det här, båda är från Colourpop, det är väldigt mycket Colourpop den här månaden. Och det är dels Midnight Masquerade-paletten. Och det här måste jag faktiskt säga att jag gjorde en av mina snyggaste looker någonsin, om man får säga så. Jag tänker att jag kan lägga upp lite bilder på de få looker som jag har gjort den här månaden. Så jag gjorde en riktigt snygg look med den här paletten. Jag älskade den. Jag utmanade mig själv ganska mycket med den looken. Jag gjorde dels ett helt cut crease för allra första gången. Jag gjorde lite glitter liner. Det var mycket kul som hände med den looken. Och jag bara total älskade den. Så jättenöjd med den looken. Hade mer än gärna använt den här paletten ännu mer den här månaden om jag hade haft humöret för det. Sen så har vi även Disney Designer kollektionen paletten som ser ut så här. Den här är väldigt basic, men jag tycker faktiskt väldigt mycket om den. Jag tycker den har väldigt mycket fina färger. Jag älskar de här lite mer neutrala. Den här Fairy Godmother är jättefin. Det var även en av dem som jag använde den här månaden. Den här Prince Charming har jag faktiskt lagt allra längst in i inre ögonvrån i dagens look. Så ja, tyckte väldigt mycket om den. Sen så har vi då de här 4 paletterna som jag har använt till dagens look. Bara för att jag ville använda dem någon gång. Jag kände bara nej, jag måste ha använt de här paletterna lite grann. Så till att börja med Kaleidos Escape Pod paletten. Den här var jag ju så taggad på att ha med i den här månaden. För jag har inte använt den här så mycket. Men jag har bara använt den här färgen. Och det var idag. Det här är, vad heter den nu då? Exoplanet. Och jag måste säga att den var otroligt fin. Det kommer inte synas så bra. Det är en av de blå skuggorna som jag har i globlinjen. Men jag känner den här paletten. Den här slumpades ju fram den här månaden. Men den här ska jag definitivt ha med i en Shop My Stash senare i sommar sen. För jag vill verkligen använda den här mer. Och det blev tyvärr inte av den här månaden. Sen så använde jag även Misunderstood-paletten idag. Då använde jag dels den här mörkblå matta färgen. Liksom fin blå färg, inget speciellt. Men däremot den här. Den här heter Mongrels och det är den som jag har på ögonlocket. Och den är så himla fin.
Alltså så vacker. Den här vill jag definitivt börja använda mer. Jag tror att det här är en sån, ja, det här är en sån supertjock shadow. Och alltså wow, så fin. Så här perfekt typ champagnig färg så. Och väldigt så intensiv. Superduper fin. Jag är så glad att jag valde att använda den till den här looken. För jag älskar den. Och sen från Odens Eye 11-2 Mini Ocean så använde jag dels den här ljusblå som första skugga i globlinjen. Men sen så använde jag även den här Blue Star som är den här blå skimriga. Och den är också superduper fin. Och sist men inte minst så har vi då Frozen-paletten, den här Elsa-paletten från Colourpop. Och det här är en av dem som jag önskar att jag hade använt lite mer. Jag var så taggad på att göra det, men som sagt, det blev inte riktigt av. Men jag använde i alla fall den här som heter Winter, bara längst nedre fransraden idag. Men ja, det här är också en sån som jag gärna vill ta med igen i någon Shop My Stash. För jag fick inte så mycket användning av den som jag ville. Eller jag har ju inte använt någon av de här produkterna som jag ville. Men jag hade önskat göra någon look i alla fall med bara den kanske. Den som jag faktiskt är förvånad över att inte ha använt det är Mulan-paletten. Den har jag inte använt en enda gång och det trodde jag verkligen att jag skulle göra. Men ja, jag vet ju att jag gillar den här väldigt mycket. Det bara blev inget tillfälle att använda just den. Sen vad gäller mina Shop My Stash-paletter så använde jag Urban Decay Naked 2-paletten en gång den här månaden. När jag skulle till jobbet, bara gjorde min basic ögonlook, jag har pratat om den innan, det är bara tre färger som jag använder. Inget speciellt, bara liksom för att använda den. Och sen Amrise-paletten använde jag väl en gång eller två den här månaden. Och ja, det var ju bland annat i den här sminksnacksvideon som jag använde den. Men jag lyckades ju även ta Eleanor Pan på Barbie, jag vet inte om jag har sagt det i någon video, men det har jag gjort. Så ja, någon gång måste jag använda den under den här månaden eftersom jag gjorde det. Vad gäller övriga produkter så kommer jag inte gå igenom alla utan jag kommer nog bara säga lite några som jag har tyckt extra mycket om och några som jag kanske inte har gillat jättemycket. Läppprodukterna förstår ni ju att jag inte har använt allihopa. Jag valde typ 50-11 läppstift. Och ni har ju sett i luckorna lite så vilka läppstift jag använt. Jag kan även länka Instagram-inläggen här nedanför. Om det är så att ni vill se lite mer detaljer kring vad jag har använt. Men jag känner att jag behöver inte prata så mycket om dem. Jag har inte använt så mycket läppprodukter. Men jag tycker liksom om dem som jag har använt. Jag kan väl säga så. Men jag måste faktiskt säga att det som jag blev allra mest positivt överraskad av den här månaden. Det är mina highlighters från Colourpop. Det här är Supershock highlightersna, det är Maleficent och det är Cruella. Och jag nämnde ju där i min sminksnacksvideo att jag inte riktigt har vetat hur jag ska använda de här. Men nu har jag definitivt kommit på hur jag ska använda dem och det är med en blöt svamp. Använder jag de här med en blöt svamp, alltså det blir magiskt. Idag så har jag använt Maleficent highlightern och ni ser ju. Alltså det blir, det smälter in så himla fint i huden, för det är ju som sagt supertjock highlighters, de är lite mjukare. Och när jag då applicerar dem med svampen så det bara liksom smälter in i huden och det blir så himla vackert. Alltså det blir superfint verkligen. Och det blir liksom ganska så, det blir ganska diskret ändå om man bara lägger ett lager. Men sen så kan man även bygga upp den, vilket jag har gjort idag. Idag har jag tagit ganska många lager på. Och få en väldigt intensiv highlighter också. Så det här är definitivt en produkt som jag är glad att jag hade med i min Shop My Stash. För jag har varit väldigt skeptisk till de här innan. Och nu så bara älskar jag dem. Jag har typ bara använt de här under mina fem sminkningar. Jag vet, det är skandal. Herregud, fem sminkningar på en hel månad. Vad ska vi mer prata om då? Den här linern från Nabla. Jag gjorde ju ett första intryck på den i min sminksnacksvideo. Jag har använt den idag för andra gången. Och jag måste säga att jag tycker väldigt mycket om den hittills. Det jag sa i mitt första intryck är vad jag tycker även idag när jag har använt den. Så vill ni se mer så kan ni kolla där. Men väldigt nöjd med den måste jag säga.
Vad gäller den här mascaran däremot, det här är ju Too Faced Damn Girl. Jag var ju ändå ganska positiv till den i mitt första intryck. Jag tyckte den gav väldigt fina fransar, den gav mycket volym. Och jag har nog använt den här till de flesta av de sminkningar som jag gjort den här månaden. Men för varje gång som jag använt den så har jag börjat tycka mindre och mindre om den. För att, jag vet inte ens om det här kommer synas, men den plockar upp så otroligt mycket produkt. Och det har liksom bara blivit mer och mer för varje gång jag har använt den. Så nu när jag tar upp den här, alltså jag måste liksom sitta och skrapa av hur mycket produkt som helst. För annars blir det liksom bara stora, stora klumpar. Så ja, de har väl inte riktigt lyckats med den här förpackningen tycker jag inte. Det är liksom kladd, alltså jag tror till och med ni ser att det är liksom kladdigt runt om förpackningen. Det är liksom mascara överallt. Annars så tyckte jag om mascaran, men det här får mig definitivt att inte vilja köpa den igen. För är det så här efter bara några gånger när man använt den så nej. En produkt som jag är glad att jag tog med också är Colourpop Pretty Fresh Hyaluronic Hydrating Foundation. Den här foundationen har jag haft ett tag, men jag har inte hunnit använda den så himla mycket. Men nu har jag använt den några fler gånger och jag tycker att det är en jättefin foundation. Jag tycker den ger en så himla fin finish och jag ser definitivt fram emot att använda den mer. Jag tror att jag kanske ska ha med den nu i kommande Shop My Stash igen och använda den lite mer. Detsamma vad gäller concealern tycker jag också jättemycket om. Sen så vet ni att jag hyllade den här skuggan i min sminksnacksvideo. Det här är Almost There och det här är en så magiskt fin skugga och jag är så glad att jag gjorde en video med den så att jag kunde visa er den lite närmare så ni kan kolla på den videon om ni vill se mer. Åh, nu blev det en liten pan där. Dock så är det sjukt lätt att panna de här, men den är bara magiskt fin. Har dock tyvärr inte använt några av de andra super tjock shadowsen. Den här highlightern från MAC har jag faktiskt inte heller använt den här månaden, vilket var lite tråkigt. Men jag har liksom inte gjort någon look där jag känt att den riktigt har passat. Jag vill att använda de andra istället. Så den har hamnat lite så i skymundan. Men det är väl lite vad jag har att säga om månaden. Jo, just det, en grej till. Den här Kat Von D Lock It Tattoo Foundation, det här är ju den som jag har med i min Project Pan. Och jag kan säga att jag redan nu funderar på att byta ut den och göra mig av med den här istället, för jag tycker verkligen inte om den. Alltså dels så jag gillar inte liksom formulan när den kommer ut, den är väldigt så typ kletig, den kommer ut som en liten korv och bara men den lägger sig inte så fint på huden, den är väldigt fulltäckande. Dels, vilket jag inte är så förtjust i. Och sen så lägger den sig lite så här ojämnt och det blir lite liksom streaky. Och jag är inte så nöjd med den. Och jag känner lite så här, fy fan, sen ska jag använda den här nu hela året. Jag liksom jag har noll lust till det just nu. Men jag tänker jag ska nog ge den liksom en månad till. Men tycker jag samma efter det så tror jag fasen jag byter ut och tar någon annan foundation i min Project Pan, för jag är inte alls sugen på att använda den där. Jag använder den idag liksom. Jag hade jättegärna velat använda den här egentligen, men jag bestämde mig för att använda den och nej, alltså det ser bra ut på kameran, det gör det säkert, men det såg inte bra ut. Så ja, inte så himla nöjd med den. Men jag tänker att det får nog faktiskt räcka för den här videon. Det blev en definitivt kortare Shop My Stash update än vad jag har gjort tidigare. Men som sagt, jag har ju då också alltså gjort 5 sminkningar totalt den här månaden. Så jag har ju inte använt så mycket smink. Plus att jag har ett blinkande batteri här. Så jag tänker att jag vill avsluta den här så jag inte behöver ladda kameran eller byta kamera. Just det, jag vill bara slänga in här innan jag avslutar nu att jag använder ju även den här månaden. Det här är Clarins Beauty Flash Balm, använder den som primer. Och helt ärligt, det här kändes lite mer som en typ ansiktskräm. Ja, den funkar liksom, men jag tycker inte att den gjorde så himla mycket som en primer. Den kändes inte riktigt som en primer. Så ja, ingen ny favorit kan jag i alla fall säga. Så nästa video kommer ju såklart vara en ny Shop My Stash. Då ska vi välja ut lite nya produkter.
Och jag är väldigt taggad. Jag tycker att det är tråkigt att det blev som det blev den här månaden. Och flera av de här paletterna känner jag att jag kanske skulle vilja ge en ny chans om jag hinner sen under årets gång. Men jag är ändå glad att jag lyckades liksom använda de flesta paletterna på något sätt, även om jag gjorde så få sminkningar. Men ja, det här var allting som jag hade att bjuda på i den här videon. Hoppas ni tyckte om den, även om det blev en lite kortare video. Tyckte ni om den får ni gärna ge en tumme upp och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!